Inte alls kvart över åt där. Ska du öppna? Öppna ljuset. Vi har tema mammut. Ja, du ser. Du visste att man ska öppna den. Nej, ser du? Ser du? Vad är det? Jag ser det. Förstår du att du kan föra dem fram och tillbaka där? Du på film. Är det Linda? Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag vet inte riktigt vad det är. Inte svårt att tugga med sina 8 tänder. Det är mer än vad pappa har. Kom igen.
Vem var det? Ja, muffin. Ja, kanske var så länge sedan. Ja. Kommer inte ihåg när jag jobbade sist. Mm. Och du sover nog i natt då? Ja, men ganska bra han sover. Vart är ni? Vi ska precis åka. Okej. Okay. Mm. Nej, vi undrar om vi ska fika någonting. Ja, där. Här. Ja, här. Finger. Mm-hmm. Ja, då fikar vi nu då. Nej, okej. Okay. Är det din födelsedag? Är du ett år idag? Mm. Mm. Hela ett år. Mm. Ja. Ett år gammal. Tänk va. Mina ju. Gjorde han. Mm, titta ut igen då. Ser du? Titta ut! Mm.